Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar. En liten specialvideo. Codeplay. När vi var små, då var Lego plastblock som man satt ihop. Ja. Vi sa det, vi har byggt lite grann off camera och vi sa att det här är så roligt. Det är så roligt. Ja. Jo, så nu ska vi bruksanvisa oss till den här kisskatten. Jätteglad. Mm. Så glad katt. Wow! Det vill inte att du skulle göra! Wow! Det är så konstigt att den blir sur när du tar på den. Ja, tror du lär. Men du kan fortfarande klappa den. Ja, det kan jag. Utan att den blir arg den här gången. Precis.